von Sydow, han var aktuell på flera sätt här i Cannes. Inte bara så att man applåderade hans prestation som Lassefar, utan också att han visade sin egna filmdebut som hette Katinka. Också det är en dansk film. Han trivas mycket bra i Danmark. Det är en film som bygger på Herman Bangs mycket välkända roman Ved Vejen. Det är en liten poetisk vemodig historia om ett stilla kvinnoöde. Katinka är gift med en hygglig men inte särskilt sensibel stins i en stillastående dansk småstadsidyll vid sekelskiftet. Hon är stilla och lever liksom vid sidan av världen. Men Katinkas liv blir oroligt när det kommer en ny inspektor till ortens största gods. Mina damer. Pensen, husk at holde for sig. Ja, det er lige gået med Madsen. Vi tidligere forvalter. Ja. Okay, Tinka. Sker der noget? Ja, toget er det bedste. Så de ham. Kjærs nye forvalter. Jeg må sige, det er noget af fine papirer, de kommer med. Ret almindeligt husdyr. Han havde nette hænder. Hvor er det hos Bang? Er det det her intimiteten, som finns i hans sätt att berätta? Vad är det hos dig? Som har fängslat dig hos honom? Ja, det är intimiteten. Det är också det underspelade i denna kärlek. Ja, precis. Ja. Och att det just är en... Och med, kanske också den... Alltså... Den romantiska i berättelsen också har tilltalat mig. Jag vet inte, jag är väl kanske uppfostrad i en romantisk tid. Min far var väl en romantiker på sitt sätt. Han var professor i folkminnesforskning och jag är uppfödd på folksagor och liknande. Romaner och sådant. Är det, är det själva kärlekshistorien i historien som har fängslat det här? Ja, som är apropå romantik då? Ja, det är det väl också. Men också karaktärerna. Jag tycker att, alltså när jag läste romanen för vad det nu kan vara 25 år sedan, så tänkte jag med samma att det här skulle kunna bli en väldigt fin film. Och jag ville spela en av rollerna, eller någon av rollerna. Men det var väl också ironin i berättelsen, en varm ironi. Som det hör du danska i. Ja, det är mycket danskt. Nu ska vi dansa i grönländsk, dejlig kone. Værsgo. Jeg har ikke været så glad i den sidste tid, som før. Der er ikke noget i vejen, Fubai. Og jeg er da netop også glad. Ja, det ser man.